konceptet i själva Sverige. Men kände du någon gång under den här matchen, var det lite sådär, shit, det här laget kommer inte vinna någonting stort eller ta någon medalj? Eller hur gick tankarna där ute mot Holland? Så länge du har mig kommer du vinna, det är så jag tänkte. Och jag försöker liksom att alla andra ska tänka så. Det är det jag menar, mentaliteten kan liksom inte bli... Vi kan inte vara sämre än dem där, absolut inte. Aldrig. Det där, så där tänker jag inte, utan jag känner mig som en krigare. Jag kommer vara på plan och kriga och vinna. Liksom, och göra allt för att vinna. Ända in i slutminuten. Vi ligger under 4-0, men vi ska ändå försöka liksom, göra bra ifrån det. Efter en match ska du kunna säga, liksom, även om det förlorar 4-0, fan, jag gjorde mitt bästa. Jag kunde inte ge mycket mer än detta. Man som tänkte liksom...